Hej, jag heter Pernilla Andersson. Och jag kan gilla som artist att kunna byta stil ibland. Allt sitter i detaljerna. På Smart Eyes har jag hittat väldigt många favoriter som jag gillar. De här till exempel. Det finns över 1000 bågar att välja bland. Allt från klassiskt tidlöst till supermodernt. Och till väldigt bra pris. Det bästa av allt är vilken båge du än väljer så ingår allt. Oavsett synfel. Det är lite mer än glasögon. Det är stil.